ganska fina passning. Här då, det är 1-0. Är det inte det? Jag måste kolla på det där igen. Det är snabbt igångsatt av Hagunda på frislaget, men alltså inget mål. Rud. Ja, bra spelat. Det är väldigt, väldigt fint spelat när Falun tar ledningen. Rud till Nilsen. Ja, 2-0 kommer också. Cederström. Lundmarks avslut i mål och 3-0 kommer här. Nere i Prag. Här går man ut och bara manglar. Här kanske kommer mer. Samuelsson. Fint bakom ryggen. En passning som är delikat. Det är från Samuelsson. Aqua Daldib är 4-0 skytt för borta laget. Vadsten framåt då, men det är Malte Lundmark som snor bollen. Lundmark, Lundmark i mål! Johansson. Rosenklint fördelar ut. Galante Karlsson 6-0. Och kvar i målet. Stenlund här i stolpen. Berg. Nilsen här ute. Väldigt, väldigt trångt där i mitten. Men 7-0 kommer här. Rud till Nilsen för andra gången ikväll. Johansson. Akma Daldib. Framåt här. Samuelsson i stolpen och andra läget i mål. 8-0. Det har spelat så där jättemycket i SSL innebandy den här säsongen. Det är sjunde matchen. Sjunde poänget. Är det mål? Här kommer reducering för Hagunda. Bergqvist lämnar på Cederström. Cederström får bollen till sig, men inte under kontroll för att skjuta. Oj, det blir en fin passning det där. Eriksson i mål! 2-8. Hagunda, nu gör man det på nytt. Janos till Aldib och 2-9. Nilsen med friläge. Spelar Lundmark i mål. Oj, Cederström hinner först på den där. Lämnar på Aldib, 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 Aldib. Backby och 2-11. Aldib. Här får Hagunda. Det finns läge att sätta fart. Bengtsson. Här är läge för Bengtsson i mål. Av utvisningen. Aldib och Johansson ute till höger. Galante Karlström. Johansson skott i stolpen. Och här då? Då gör Cederström 3-12. Och Emil Johansson med assist nummer 300 i SSL-karriären. Linus Holmgren var det. Här är mål. Stenlund gör mål. 4-12. Det försöket från Omar Aldib blir matchens sista målchans, för det är färdigspelat. Hagunda som räddar upp det någorlunda mot slutet, men det är såklart en total överkörning från Falun i första perioden det här som bäddar för slutresultatet 4-12.